Nu ställer de höga elpriserna till det för ännu fler företag. Skidanläggningen Sunne Ski and Bike räknar med en fördyring på nästan 5 miljoner kronor för den kommande vintersäsongen på grund av de höga elpriserna. Den gångna vintern kostade elen 850 000 kronor för företaget, men nu skulle det handla om 5,5 miljoner kronor. Ägaren Håkan Eriksson säger följande till Värmlands Tidning. Vi måste ha förhandlingar med elleverantörerna och se vad vi kan få för pris. Men som det är nu bådar det inte gott med de priser som är presenterade. Inget beslut är taget. Men är du beredd att betala 700 kronor om dagen för att åka skidor? För att kompensera för de höga elpriserna förklarar Håkan Eriksson att priset på liftkorten skulle behöva fördubblas från priset de låg på förra säsongen. Men han har svårt att se att dyrare liftkort skulle bli en försäljningssuccé med tanke på att även privatpersoner kämpar med höga elräkningar. Sunnes Ski Bike kan alltså tvingas hålla stängt i vinter som en följd av de höga elpriserna.